dig, Stig. Välkommen in. Hej allihop som kommer in. Välkomna in till den här Chill Out-gudstjänsten. Det var ett tag sedan jag hade en sån här Chill Out-gudstjänst, men det betyder att jag sätter mig vid pianot och ser vad som kommer, vad Herren vill säga. Så jag tackar dig, Far, för alla som kommer in här nu. Jag tackar dig för de som ser i efterhand. Jag tackar för att du ger mig ord och budskap som är till uppmuntran, förmaning, tröst, frälsning, helande för alla som tittar nu och i efterhand. Tack för att du kan skräddarsy budskapet och tack för att du kan parallellpredika i våra hjärtan så att den som lyssnar hör vad du vill säga, Herre. Lite oavsett vad jag säger, men jag tackar för att du ger mig ord som också är här skräddarsydda och som slår an de djupare strängarna i oss. Jag tackar för det, Far, i Jesu Kristi namn. Jag tackar för att dina ord är ord av ande och liv. Tackar för att orden jag får inte bara är ord utan att det är Guds kraft. Guds kraft till soteria, tsotso, som betyder frälsning, räddning, upprättelse, befrielse och helande. Tackar för det, Fader. I Jesu namn. Du som tittar nu, det första jag vill säga, och det är något jag säger ganska ofta, det är att du är värdefull. Du är dyrbar. Och vi ser det inte minst i Jesu offerdöd. Där han låter sin kropp bli sargad, slagen, blottad. Där han låter sig förnedras, föraktas. Han blir försakad och utelämnad. Hej Therese, välkommen in. Finns det någon större kärlek, står i Bibeln, än den som ger sitt liv för sina vänner? Jesus, han gav sitt liv för dig. Han ser dig som sin vän och han gav sitt liv för dig. Det visar att du är dyrbar och du är värdefull för Gud. Och det spelar nästan ingen roll hur mycket jag stryker under att du är värdefull och du är dyrbar för Gud. Hur mycket man än stryker under det, så är det som att vi förstår det kanske ändå inte tillräckligt mycket hur dyrbara, hur värdefulla och hur älskade vi är för Gud. Hej Maria, välkommen in. Elisabeth från Dalarna, trevligt att du skriver varifrån du är också. Varmt välkommen. Är det någon som är här för första gången eller är ny? Kanske du är det här, Elisabeth, jag vet inte riktigt. Men så gör jag då och då sådana här chill out-gudstjänster. Jag sätter mig vid pianot och ser lite grann vad är det för ord som kommer. Thank you.
Från Rockneby, ja, precis. Får hälsa alla vänner i Rockneby. Hej Jack, vad trevligt att se dig. Min gudson som jag ser och uppfattar som att du tar emot och tar del av det här fantastiska budskapet som vi tror på. Det tycker jag är underbart, Jack. Det är kul att se hur du utvecklas. Ulrika bor i Linköping. Tacka och prisa Gud för att vi är troende som samlas så här enkelt, men att vi finns utspridda över hela vårt land och att vi kan nå människor överallt där vi finns. Tacka och prisa det för det Gud. Vi drömmer och planerar och tänker på att vi ska se till att ha också fysiska gudstjänster runt om i vårt land. Jag visste inte att du var i Östersund, Therese. Eller det visste jag kanske. Jag hade bara glömt det, för du flyttade dit för något, om det var något år sedan kanske. Kristerborg på Djure, ja. Stockholms underbara skärgårdsmiljö. Jag passar på att göra lite reklam också. Den 26 november tror jag det är. En söndag i slutet på november. Så planerar vi att ha en gudstjänst i Stockholm också, så välkomna dit, ni som kan. Jag hoppas att vi snart ska kunna komma till Östersund och Sundsvall som jag såg här nu och andra platser i vårt land och ha samlingar tillsammans och göra ännu mer, men vi förbereder och är i bön för det. Stå gärna med tillsammans i bön för att vi ska kunna ha gången i Dalarna, ja, att vi ska kunna resa runt och ha träffar. Vi har många fina, fantastiska predikanter i Grace Church, och det lider liksom ingen, vi lider ingen brist på folk som kan dela Guds ord på fina sätt. Men vi vill resa runt och ha möten och samlingar. Jag vet inte om ni känner till i Bibeln. I Bibeln, det är lite norska. Bibeln, säger man på svenska. Att där finns det en liknelse som handlar om bjälken och flisan, står det på i svenska. Det står om att den som har en bjälke i ögat kan liksom inte hjälpa den som har en flisa i ögat. Och då och säger den här liknelsen, ta då först bort bjälken, sen kan du hjälpa din broder som har en flisöga. Det här handlar om den här bilden på bjälken och flisan. Det handlar om självgodhet, det ibland kan kalla för religiositet också, självgodhet, präktighet, självrättfärdighet, att man blir dömande och får hållningar mot varandra. Det ligger i det här. När man går in i Bibelns olika liknelser och berättelser, så är det som att plötsligt så ser man att olika saker är symbol för någonting. Det är ett symbolspråk, och när man börjar få tag på en förståelse av de här symbolerna, så är det som att då bara växer förståelsen. Och det är som när man var barn, så fanns det såna här, finns såna här för barn, connecting the dots, alltså med, det är prickar som man ska dra streck emellan, och så är det siffror då vid varje prick, 1, 2, 3, 4, och så ska man dra ett streck runt från prick till prick till prick tills det framträder en bild. Och ibland så är själva bibelläsningen lite på det sättet också, connecting the dots. När man plötsligt ser hur någonting
har en slags underliggande symbolbetydelse, eller symboler har en underliggande betydelse, så är det som att då kommer de här sakerna igen och så blir det bara tydligare och tydligare. Och den här bilden av trä, en bjälke, att ha en bjälke i ögat, det låter ju rätt besvärande att tänka en stor träbjälke in i ögat. Det går ju inte, men då blir man ganska blind. Men trä är en återkommande symbol i Bibeln. Det är en återkommande symbol för människan, mänsklighet, för egen duktighet, människans egen styrka på något sätt. Och det ligger i att träet är förgängligt, det är någonting som ruttnar och det är inte evigt. Precis som vår jordiska mänskliga naturen har hamnat under förgängelsen, men så kommer vi till Gud i Kristus. Vi blir frälsta, vi får en ny natur och så får vi ett evigt liv. Och det symboliseras på olika sätt i Bibeln utifrån bland annat ädelmetallen guld. Guld, till skillnad från trä, det ruttnar inte. Till skillnad från järn så rostar det inte, utan det har ett evighetsvärde. Och guldet är en symbol i Bibeln för Guds rättfärdiga, gudomliga natur. Så där, bibelspråket är att vi som var trä, vi blev klädda i guld. Jag kan gå in mer på det någon annan dag när vi pratar om, när jag ska prata om tabernaklet. Men jag bara lägger en bakgrund här för det här med bjälken. Går man till grekiska grundtexterna här och läser om bjälken och flisan, så framträder faktiskt ett annat ord när man kommer till flisan i ögat. Då framträder ordet strå eller halm. Och det finns en annan kontext i samma fantastiska bibel som pratar just om trä, hö och halm. Träet, höet och halmet, det är något som brinner upp, något som är förgängligt. Men om du försöker elda upp guldet så är det så att det försvinner inte, det är fortfarande guld. Det kan luttras, det kan renas däremot av elden, men det försvinner inte. Trä, hö och halm, det brinner upp. Och vi vet att det står om Gud att han är en förtärande eld. Vad är det Gud som en förtärande eld förtär? Jo, han förtär det självrättfärdiga, det självgoda. Det där svaga mänskliga som ändå inte hade evighetsvärde. Men det som har evighetsvärde, guldet, Guds förvandlande kraft som gör oss rättfärdiga av tro genom nåd. Det har ett evighetsvärde, det består. Det betyder att nåden består, nåden är evig. För Guds rättfärdighet är ett uttryck för hans nåd. Att han har rättfärdiggjort oss bygger ingenting på det vi har fått till och hur duktiga vi har varit. Det är det som kallas för trä, hö eller halm, vår egen duktighet. Det brinner upp, men det som består är hans frälsningsverk för oss, hans rättfärdiggörelse av oss. Så det är nya natur i Gud, i Kristus, där du inte längre tillräknas synd, för det är vad rättfärdighet betyder. Den nya naturen du får i Kristus Jesus, den är bestående, den är evig. Alltså att rättfärdighet, det är att Gud inte tillräknar synd. Ja, det är faktiskt att du kan stå inför Gud som om synd aldrig någonsin har existerat. Bara låt den tanken få smälta in i ditt inre väsen. Du kan stå inför Gud som om synd aldrig har existerat. Synd har existerat. Jag säger inte att den inte har existerat, men du kan stå inför Gud som om synd aldrig har existerat. Det betyder att du kan släppa ner axlarna. Det betyder att du kan andas ut.
Det betyder att du kan få komma in i en position av vila. Det betyder att du aldrig någonsin mer behöver känna skuld eller skam. Inte inför Gud i alla fall. Lite beroende på hur vi behandlar varandra, så är det klart att då kan det också dyka upp på nytt i våra mellanmänskliga reaktioner och där kan vi mellanmänskliga relationer, och där kan vi behöva ställa till rätta om vi gör något tokigt, såklart. Men inför Gud så har Jesus Kristus gjort allt det som behövdes för att du skulle få hans rättfärdighet. När du har tagit emot den genom tro, av nåd, fritt och förintet och gratis, betyder det, då är all skuld och skam som bortblåst inför Gud, inför Fadern. Därför står det att vi frimodigt kan komma inför nådens tron till varje tid. Varför frimodigt? Jo, för det finns ingen skuld eller skam som kan hålla dig tillbaks, för du tillräknas inte dina synder. Det som jag gör just nu när jag pratar det här språket om rättfärdighet är att jag plockar bort bjälken. Det finns liksom till slut inget kvar av mänsklig stolthet och styrka. En träbjälke har en viss styrka jämfört med ett strå, ett halmstrå. Ett halmstrå, om du försöker bygga ett hus av halmstrå, det blir inte jättesolit, va? Det blir, och ett litet halmstrå i ögat, det är inte så mycket av kraft och styrka där. Men en stor träbjälke, det har en slags kraft och styrka tills den ruttnar. Och det betyder att den som har bjälken är den som sätter en väldig tillit till sin egen styrka och sin egen kraft. Och tänker, jag har varit duktig här och titta vad mycket jag har fått till. Jag har byggt ett litet mänskligt imperium här. Halleluja för mig. Pris och ära till mig. Men den som har bara ett litet strå har börjat inse, i mig själv så har jag inte mycket att komma med. Jag har inte, styrkan ligger inte i mig. Den är given från Gud. Jag har liksom inte så mycket att skryta över. Den personen har ett mindre problem än den som har en bjälke, om ni förstår bilden. Men det är fortfarande ett problem. Det är väldigt störande att ha en halmstrå i ögat. Det skaver och du kommer, ögonen rinner och du kanske inte kan se så bra då heller. Så det behöver bli helt fria. Från den där självgodheten, präktigheten. Och vad händer när vi får släppa den här duktigheten, självgodheten? Och då ser vi att saker och ting faller inte bara och försvinner. Du släpper taget och det är som att du trodde du skulle falla. Men det är någonting som bär. För där kommer Kristus in. Han som kallas för klippan. Du har fått dina fötter på klippan. Så när du tänker att du kanske ska falla om du släpper taget, så står du stabilt i Kristus, i Gud. Han är plötsligt vår styrka. Han är plötsligt vår trofasta grund som aldrig ger vika. Det vilar inte på vad jag har fått till och hur duktig jag har varit längre, utan det handlar om hans fullkomliga offer på Golgata, där han gav sitt liv, gav sitt allt. Och han gav sitt allt för att vi skulle få allt. Så nu är det inte längre jag som lever själv, utan det är Kristus som lever i mig, säger Paulus. Så Jesus är liksom, ibland säger vi att
Man har Jesus på första platsen i sitt liv och det är ju fint och det låter bra. Men vi kan sträcka det ännu längre och tänka som Paulus. Jag lever inte längre själv utan Kristus lever i mig. Det betyder att Jesus är. Han är vårt liv. Då är han på första platsen, andra platsen, tredje platsen och 48:e platsen och 259:e platsen också. Och då är det ingen tävling mellan Jesus och andra mänskliga relationer vi har när han får vara en del av det där limmet i relationerna snarare. För han är den kärleken som verkar mäktigt genom oss. Den kärlek som kallas för agape på grekiska, som är en villkorslös kärlek som han har lagt ner i oss. Och det var hans enda nya bud, älska varandra med agape kärlek. Villkorslöst. Han är den agapen i oss. Den kärleken, den villkorslösa kärleken. Och den flyter för att vi tar emot. För att vi tar emot honom och den han är. Vi blir liksom inte Kristus lika av att vi försöker vara så väldigt duktiga, men vi blir Kristus lika av att vi släpper taget och låter han som bor i oss ta över. Då försöker vi vara duktiga i vår egen styrka, ja, då är det den där bjälken på nytt, om ni förstår språket. Och Gud är en förtärande eld och en förtärande eld. Guds kärlek är som en förtärande eld. Den älskar bort det där självrättfärdiga oss. Det där synd, det som var synden. Synden är att ni inte tror på mig, säger Jesus. Att tro på sin egen förmåga framför Guds frälsande kraft och verk för oss. Det blir att sätta sin tillit till sig själv. Och det var det som var synden. Men när Guds älskande, förtärande kärlekseld brinner i oss, så brinner det där förhållningssättet som inte stämde. Det brinner upp. Och kvar är guldet som blir luttrat, så du får stråla som en glänsande guldvarelse, om man får säga så. En rättfärdig varelse, en ny skapelse i Jesus Kristus som strålar av hans härlighet. Av hans värde. För guldet är det där dyrbara, det där värdefulla. Och det är din nya identitet, din nya natur. För Gud har du alltid varit den där värdefulla, dyrbara. Han har alltid sett dig genom sonen. Det är därför Paulus kan prata så extremt när han kommer till atenarna som inte tror på Jesus ännu. Då säger han, det är i honom. Ni lever, rör er och är till. För Gud har sammanfattat allt i himlen, på jorden och under jorden i Kristus Jesus. Om du är i dödsriket så finner du honom där. Är du i dödsskuggans dal finner du honom där. Om du är var du än är så är han där. Och som Ulrika skriver just nu, Kristus är vårt liv, han är ditt liv. Varför predikar vi då? Jo, för att du ska se det, få tag på det, få erfara det och säga, ja tack, jag vill ha det här. Jag vill ha den där gåvan Kristus. Jag vill ha det där guldet. Jag vill ha det där eviga livet. Det eviga livet är att lära känna Guds son Jesus Kristus. Där kommer evighetsvärdet. Precis avrunda, men det var trevligt att se dig också, Daniel, som kom in här nu. Du kan lyssna också i efterhand. Jag har pratat om bjälken och flisan som egentligen i grundtexten står som strå. Det kopplar då till trä, hö och halm, något som brinner upp. Men det som består, det är guldet, Guds rättfärdighet. Silvret, hans
eviga försoningsverk. Och ädelstenarna är också något som består. Det betyder att du är värdefull för Gud. Jesus är vår överste präst och överste prästen bär Guds folk som ädelstenar över sitt hjärta. Det är en bild från Gamla testamentet, men det är en skuggbild av Kristus som bär dig som en ädelsten, som något dyrbart i sitt hjärta. Du är så dyrbar och värdefull för Gud.